vilken härlig känsla. Otroligt. Det var ett fantastiskt event, eller hur? Ja! Yes. Så mycket information, så mycket kunskap och så mycket motivation och inspiration. Så jag vill nästan skriva in mig igen. Är det någon som vill sponsra in mig? Ja! Ja, bra. Jag kommer själv ihåg ungefär 3,5 år sedan ungefär. När jag satt på ett sånt här event. Jag hade sett Kajami. Och starta igång med businessen. Jag tyckte produkterna var fantastiska. Vi har hört Dr. Burke berätta. Jag fattade inte ens att de var så bra. Jag tyckte de var så fantastiska när jag bara såg dem i påsen. Och hur enkelt det var att ta produkterna. Och mina barn, de bara älskar. De frågade, hur många får vi ta? En, sa jag. Precis. Så jag satt på ett sånt här event. Och varit så otroligt motiverad och inspirerad. För jag hade jobbat med det här, så här lite vid sidan av, som en liksom deltidsgrej. Det är som de flesta startar med den här businessen. Hur många här inne jobbar med Kajani vid sidan av som deltid? Kolla. Ja, de flesta. Det är så vi gör. Det är så man startar upp. Och ibland kan det vara så att man tänker, ja men jag kommer inte nå det där. Jag kommer nog inte... nå den där grejen. Jag kommer inte nå Diamond. Jag kommer inte nå Blue. Jag kommer inte... Det känns så långt ifrån. Eller någon som känner det idag? Ja, precis. Och ni som inte räcker på handen, ni ljuger. Precis så är det. Och jag satt också så. Och tänkte... Ah, du vet, man har fullt upp i livet. 3 barn. Villa. Inte Volvo. Nej. Men hela det kittet som man bär runt som är liksom en liten ryggsäck, och man vet inte riktigt hur man ska få till det här. Så satt jag på det här eventet och så kände jag, nej, nu får det vara nog. Nu får det vara nog. För jag tänkte, ja, och tänkte jag, Jocke, vill du ha ett okej liv eller vill du ha ett fantastiskt liv? Det var den frågan jag ställde mig på det eventet. För jag hade ett okej liv. Jag menar, bor i en liten sån ort med villa och inte ens radhus. Och hela här kittet, vet, så som alla andra ungefär är i Sverige. Så jag hade ett okej liv. Men jag kände så att det fanns någonting mer. Det fanns någonting, jag ville ha ett fantastiskt liv. Och jag kände inte att det kunde inte jag uppnå med mitt vanliga arbete som jag jobbar med. Och det här eventet, det gav mig den här drivkraften. Det är därför de här eventen är så otroligt viktiga. Att ge mig den här drivkraften. För det största hotet mot att skaffa sig ett fantastiskt liv, det är att ha ett okej liv. Det är faktiskt bättre att ha ett drivliv. Det är faktiskt det. För då har du motivation. Men har du så här, ja men jag har det... Okej, det är grejt nog. Morsamt. Somligt. Va? Det är det som är det som kan man säga faktiskt största hindret. Och det är väl en av de största hindren för oss faktiskt här i Skandinavien att bygga business här. För jag själv satt i den situationen. Nej men det är väl okej liksom. Vet, här funkar man i med communityn. Barnen spelar fotboll och hockey och allt det här. Men det fanns ju någonting mer. Det finns ju någonting mer i det här livet att få ut. Så tänkte jag, jag vill faktiskt ha ett fantastiskt liv. Och det gäller att sätta sig i den positionen där man blir lite missförnöjd. Nej, det här, jag vill faktiskt liksom ha det lite bättre. Jag vill ha mer ferie, jag vill ha mer fritid. Jag vill göra det jag vill. Jag behöver inte, så att säga, när jag går in i butiken så handlar det jag vill. Jag vill kunna göra det jag vill. Det var det jag ville göra. Att tänkas på det sättet. Det är väldigt, väldigt viktigt att tänka på det sättet. Så, det viktiga.